tack för att jag får komma hit till Syden och Göteborg. Och mitt namn är alltså Ingrid Fiskå. Sitter i den norska riksdagen, eller Stortinget som jag kallar det. Och jag är en slags kombination av Hanna och Håkan. För i Norge, eller i Stortinget, så har vi en felles kommitté för utrikes- och försvarspolitik. Så det är jag som representerar SV, Socialistisk Vänsterparti, i den kommittén. Det är kanske rimligt att vi har slått det samman och att jag är bara en och Hanna och Håkan är två, för Norge är omtrent halvparten så stort som Norge, i människor i alla fall. Häromdagen i Oslo så blev jag spurt av en svenske om jag är svensk. Men det är ju uppenbart inte, men jag hoppas att jag kan förstå mig allikevel. Men bara säg ifrån. Hvis det er noe som er uklart, så prøver vi å hjelpe hverandre med å tolke hva jeg egentlig hadde meint. Jeg har vært på Stortinget nå siden oktober. Vi hadde valg i september i fjor. Og før det så var jeg lærer i en del år. Og så har jeg en ganske lang erfaring fra partiarbeid, både sosialistisk ungdom, en god del år siden, og senere i SV. Og jeg har også vært statssekretær i Utenriksdepartementet i noen år. Ikke under den forrige regjeringen, åpenbart, men den før det igjen, da SV satt i regjering. Så har jeg lyst til å starte med å skryte og si tusen takk til Venstrepartiet for en enorm innsats i den veldig vanskelige debatten som dere har stått i om freds- og sikkerhetspolitikk i det siste. Og det har vært en stor inspirasjon, vil jeg si, også for oss og for meg, å se at det er noen som står opp for sentrale verdier og prinsipper i forsvars- og fredspolitikken. Jeg blandet meg litt inn i den debatten også, på sett og vis. Jeg hadde et innlegg i Aftonbladet. Jeg fikk veldig mye kjeft i Norge, for at jeg da i alle fall sa, jeg sa egentlig ikke hverken ja eller nei til svensk NATO-medlemskap, for det er en sak for Sverige å avgjøre. Men jeg sa at Norge er ikke et godt eksempel å følge. Fordi en følge av NATO-medlemskapet blant annet er at den forsvarspolitiske og utenrikspolitiske debatten har blitt snevret veldig inn. Det er for lite åpen offentlig debatt om sentrale spørsmål, og jeg skrev da, etter å ha forklart litt om norske erfaringer med NATO-medlemskapet, at det er håpet for Sveriges del at det i alle fall blir en grundig debatt om de viktige veivalgene. Så får dere vurdere om det ble en så grundig debatt som den saken fortjener. Ja, så for å prøve å fortelle liksom tråden, gangen i det jeg har tenkt å snakke om her da, så tenker jeg å starte med den aktuelle situasjonen vi står i nå i 2022 når det gjelder freds- og forsvars- og sikkerhetspolitikk. Så si litt om hva hovedprinsippene for SVs politikk på feltet er. Og så har jeg tenkt å si da litt om erfaringene med NATO. Norge har jo vært medlem siden starten. Det blir 73 år nå, ganske lenge, og NATO har også endret seg mye i den tida. Og det betyr også at vår kritikk av og vårt forhold til NATO har også endret seg i de årene. Og så prøve å kanskje peke litt fremover da, til slutt. Går det bra så langt? Forståelig? Bra. Ja. Når krig bryter ut i Europa, så er det klart at det får store følger også for venstresiden, men også all utenrikspolitikk og forsvars- og sikkerhetspolitikk. Det skulle bare mangle. Men hva slags følger det skal få, det er jo ikke gitt. Og den type fundamentale endringer som vi har sett, blant annet med at nå Sverige og Finland sannsynligvis da blir medlem av NATO, hvis ikke Erdogan får satt noen flere kjepper i hjulene, som vi sier på norsk.
så det en type ändring som inte är en, det är ikke en naturlig följd av att kriget bryter ut i Europa. Men det är en följd av att att någon har haft tolkningsmakt och har kunna gripa situationen och bruka den till sin fördel, så som jag ser det. Det är också i Norge i alla fall att och för krigsutbrottet så hade med dessvärre en för svag fredsbevegelse och vänstersidan inkluderat SV var nog dåligt förberett på den situationen. Men så kunde man ju säga att ja, men då brukar man ledningen till att styrka fredsbevegelsen, då brukar man ledningen till att förstärka våra bestrebelser för att få till fred och få till fredlig konfliktlösning. Men så har vi sett att resultatet har ju långt på väg blivit det motsatt, i alla fall i norsk offentlig debatt. Att fredsbevegelsen och vänstersidan särskilt blev på en måte spilt ut på sidelinjen. Varken SV eller andra stod klara till att mobilisera en bred fredsbevegelse som kunde ha skett hvis vi var bättre förberett, tänker jag. För det som jo paradoxalt nog kanske sker nu, det är att samtliga partier på det politiska spektret i Norge och säkert i Sverige också slutar nu plötsligt upp, ser det ut som, om de principerna som är länge nästan var alene om att försvara, så nationers suveränitet, respekt för folkrätten, nu snackar alla om det. Och det är själva fundamentet, menar jag, i det som kan bli i alla fall en bred fredsbevegelse. Så jag hoppas ju att det är möjligheter och framöver till att bygga en starkare fredsbevegelse, men akkurat nu, eller i alla fall i de månaderna som har gått, så ser det ut som att det först och främst är krigslogiken som har fått genomslag och som på något sätt nu har styrkat sig. Men det var alltså inte vår politik som fejlade. Det var inte vår politik som förde till krigsutbrottet och Rysslands invasion. Det var ju heller den politiken som flertalet i både Norge och andra NATO-land har fört, som inte klarte att hindra krigsutbrottet. Ansvaret för krigen är uppenbart Rysslands alena, men den västliga politiken har i alla fall inte klart att hindra krigsutbrottet. Och då är det paradoxalt, menar jag, att det kanske först och främst är vänstersidan som blir ställt till väggs och som blir avkrävd och måste ändra sin politik från våra politiska motståndare, när det kanske borde ha varit motsatt. Det var på många måter deras politik som fejlade, inte vår. Väl. Så lite självkritik då på vegne av i alla fall mitt parti. Vi var inte gott förberett på stora omvälvningar i utrikespolitiken. Rätt och slett för man har inte prioriterat internationell politik och fredsarbete i någon år nu. Vi har kanske med rätte prioriterat de mer vardagsnära sakerna. Med välfärdspolitik, utjämning, lokalpolitik och självsagt miljöpolitik, klima och natur spörsmål. Så det är det som vi har brukt mest tid på, och i denna perioden de sista åren som vi har fått många nya medlemmar, det tror jag dock också har fått, som då inte har kanske varit förberett på eller inte varit med i en diskussion om våra principer och vår politik på detta område. Så därför så blir man fort lite osäkra när man blir då mött med högersidans beskyllningar och motargument. Och det har i alla fall fått mig att tänka att man trenger, själv om det kan vara rätt i perioder att prioritera de nära spörsmål, så trenger man likaväl att kunna ha en politik på alla fält, på ett brett område, breda fält eller många fält, för att kunna ha en politik som hänger samman och som gör oss mer robusta i möte med ändringar som sker bland annat internationellt. Och det, jag tror dessvärre inte att vi går en fredligare världen i möte som det ser ut nu, så vi trenger att diskutera mer utrikes- och säkerhetspolitik framöver för att kunna
fortsätta att kunna växa som parti och få kunna påverka samhällsutvecklingen. Ja, så lite om SVs politik på området, och för att göra det hänger det på två knaggar, så vill jag säga att SV är både ett fredsparti och ett försvarsparti, och det är ingen motsättning i de två bena, kan man säga, så som jag ser det. Men för att starta med SV som fredsparti, för övrigt en annan krig som ni ser illustrerat här, alltså kriget mot Irak. Det var ju då för ganska många år sedan, snart 20 år sedan, att den krigen bröt ut. Då var det också så att utrikespolitik plötsligt var något alla var upptatt av. Den gången var stod SV väldigt starkt på meningsmålingarna. Det var dessvärre inte valg akkurat det året. Men vi hade alltså 20% uppslutning på meningsmålingarna på det mesta när den mobiliseringen var som starkast. Nettopp fördi vi har markerat oss, eller hade i alla fall den gången markerat oss som ett tydligt och starkt fredsparti. Så det kan i alla fall vara grundlag för ökt uppslutning. Men hva mener da med å være et fredsparti? En måte å angripe det på er å si at sikkerhetspolitikk, det er mer enn bruk av militærmakt. Og det er ikke først og fremst bruk av militærmakt. Framfor, og det som jeg vil si de fleste partier gjør nå, og særlig da, det er jo det som foregår i NATO, altså at en militarisere sikkerhetspolitikken, så bør vi gå motsatt vei hvis vi skal kunne kalle oss et fredsparti og avmilitarisere sikkerhetspolitikk. Sikkerhetspolitikk er mye mer enn bruk av militærmakt, og militærmakt må alltid være aller siste utvei hvis det skal brukes. Og i det så ligger det også en analyse av hva er årsakene til ufred, manglende sikkerhet og det som kan også føre til krig, det ligger i eller la meg snu på det, altså at grunnlaget for ekte sikkerhet blir lagt når mennesker får dekka sine grunnleggende behov, og vi forvalter også naturen og ressursgrunnlaget på en klok måte som ikke ødelegger livsgrunnlaget for kommende generasjoner. Og motsatt altså at grunnlaget for usikkerhet og konflikt, det blir skapt gjennom utbytting av menneske og natur, og den påfølgende rivaliseringen om kontroll over mennesker og landområder og naturressurser, sånn som jo kapitalismen på en måte har som virkemåte. Så i bunn og grunn så er kapitalismen som økonomisk system og konfliktdrivende. Men så trenger jo ikke alle konflikter munne ut i væpnet konflikt. Og det er jo der også en neste steg i fredspolitikken kommer inn. Det er å sørge for at, eller i hvert fall prøve, sørge for at de konfliktene som kan oppstå når det kriges, eller ja, strides om ressurser og kontroll, ikke blir forsøkt løst med våpenmakt, men på fredelige måter. Så en må alltid søke de fredelige konfliktløsningsmetodene, enten det er ved å involvere flere i avgjører, altså ut via demokratiet. Det er en veldig konfliktdempende strategi, men også gjennom diplomati, internasjonale gjensidige avtaler og eventuelt også politisk press for de som da opptrer truende for andre. Så det å ha solide avtaler om nedrustning og avspenning og også en streng kontroll av de våpene som finnes, det er også konfliktdempende og kan hindre at krig oppstår.
Så det är det jag får lägga tänka med menar när man snackar om att SV är ett fredsparti. Det sticker mycket djupare än att säga si nej till krig när krigen är vid dörrstocken, men det är försöka att jobba långsiktigt för att hindra att krig uppstår. Och så är man alltså också ett försvarsparti. Och jag ser ingen motsättning i det. Jag menar och SV menar att och militärmakt kan vara nödvändig för att bidra till att med upprätthålla vår suveränitet, försvara demokratiet och militärmakt brukt på en klok måte kan bidra också till avspänning och till att hindra krig. Så det som skiljer oss som sett från andra som också kallar sig försvarspartier, det handlar om inrättningar på försvaret och kontrollen över militärmakten eller försvarsmakten. Vad slags typ styrkor man har och vem som kontrollerar och till vad formål är tänkt brukt till. Det är att norska styrkor patrullerar gränser var till Ryssland i helt i norr ved att vara till stede. Det är att vi har kystvakt som båtar som har det kystvakt. Ja. Kystbevakning. Ja. Som också patrullerar havområden med svära havområden i särskilt i norr som också gör ett mangfald av olika uppgifter men är till stede, hävdar suveränitet, passar på att också fiskeribestandarna blir riktigt beskattat och så vidare. Det är konfliktdämpande. För det att vara till stede och visa att vi är här och vi har kontroll inte invitera stormakter in i våra farvann för att göra den jobben för oss men faktiskt göra den själv. Det menar jag bidrar till lågare spänning. Så med vår måte att vara ett försvarsparti så handlar ju det om att bruka mest möjliga pengar på försvar. SV har heller inte sagt ja till NATO sitt mål om 2% av BNP. Men är också villig att bruka en del pengar på försvar. Och vi har haft de senare år som har haft samma nivå på vår pengebruk i statsbudgetet på försvar som de andra partierna. I alla fall som regeringen. Så det är ju inte där vi skiljer oss, men vi skiljer oss vid inrättningen på försvaret. Vi har sagt nej till att köpa allt för många, allt för dyra amerikanska kampfly för exempel. Inte bara för det de tar en väldigt stor del av vårt försvarsbudget och förtränger andra uppgifter som för exempel kystvakten. Men också för de är dåligare ägna till de uppgifterna vi menar är viktigast, nämligen att hävda vår suveränitet i över havområdena och mer tillpassa och driva krig i fjärna himmelsströk på vägna av NATO och USA. Så det är viktigt att vi har demokratisk och national kontroll över försvarsmakten framför att inordna oss och låta andra få den kontrollen. Och vi har dessvärre nu denna våren Norge har tagit ett steg bort från att ha demokratisk national kontroll över vårt territorium ved å tillate amerikanske baser på norsk jord. Den debatten foregår jo sånn at de partiene som er for disse basene sier at det ikke er baser. De kaller det noe annet. Men vi kaller det baser, og det er en avtale direkte med USA som gir USA rett til å følge sin egen lov på norsk jord på disse fire områdene da, som då blir i praxis USA:s militärbaser. Ja. Så
I alla fall ett försvarsparti. Här är jag då på besök på Evenes, var väl det, tror jag, som är det som nu blir byggt upp som luftförsvar, en av luftförsvarets viktigaste baser i norr. Så det är att vara till stede, bli känd med, inte minst då tillitsvalgte i försvaret, en viktig del av min jobb, menar jag, som försvarspolitisk talsperson. Ja. Så ska jag ställa en fråga? Ja, gör det. Jag vet att du ska fråga efteråt. Bara det är bra. Ja. Jo, men jag tänkte bara fråga dig det här att amerikansk lag gäller på i den amerikanska basen då. Ja. Har det överhuvudtaget varit något problem eller vad skulle kunna hända eller finns det någonting som man har diskuterat som skulle kunna bli ett problem? Ja, vi har inte sett virkningen av det ännu, för det är en helt ny avtal som blev då ingått, eller det blev godkänt av Stortinget i juni. Ja, så vi har ingen erfaringar. Men nej, jag trodde det hade varit så länge. Ja, nej då. Så det är ett nytt, det är något nytt, och det var nettopp det med mig. Alltså i våra 70 år som NATO-medlemmar så har man alltså inte haft amerikanska baser på norsk jord. Det har varit en central del av vår måte att vara NATO-medlemmar på, nämligen att pröva att balansera detta med en tydlig norsk kontroll både på vårt territorium och på vår, ja, långt på väg då i alla fall, vår försvarsmakt. Så detta är ett steg väck från det som har varit norsk politik så länge. Och du tycker att det är bra eller? Ja, det var väldigt lite offentlig debatt om det. Delvis resultat av att de partierna som är för den avtalen, som var de allra flesta, önskar egentligen inte någon stor debatt om det och vill inte problematisera innehållet i avtalen. Men det är alltså en typ av avtal som är lik den som USA har med en god del andra land i världen, i Europa så långt, bara med östeuropeiska land, nå och Norge. Så den ger USA ut via fullmakter på norsk jord. Och det bland annat Amnesty International har i Norge då, har advart mot, det är att det kan uppstå situationer där amerikansk militärpersonell begår förbrytelser mot norska civila, till och med långt utanför basområdet, och där de då vill bli efterforska, visst de blir efterforska av amerikanerna och inte av Norge, och eventuellt straffeförföljt. Det är en del av det. Men en annan del av det som jag tänker är mer allvarlig, det är att USA kan nekta Norge, alltså norska myndigheter, insyn i vad de gör på dessa områdena. Enten det gäller lagring av vapen eller det type militärpersonell som är där. Så det är en del av norsk jord som blir stängt för insyn för norska myndigheter i den grad USA önskar det. Ja, det var baseavtalen. Vi kan gott diskutera den mer. Den är viktig, och jag hoppas ju att Sverige släpper att ha en sån avtal. Så lite om NATO och Norge. För Norge har varit med i NATO sedan starten, så jag tänkte jag skulle säga lite om hur det medlemskapet har artat sig, hur NATO har ändrat sig. Bilder från Afghanistan förresten. Han lurer nog också på vad det blir med NATO i framtiden. Det gamla NATO som jag kallar det då, fram till 1999, det är väl det de flesta förbinder med och tror att NATO är framdeles idag, alltså en försvarsallianse byggd på detta som kallas artikel 5 i Atlanterhavspakten, alltså ett angrepp på ett medlem, ett angrepp på alla, och att den ska ställa upp för varandra, en gensidig
ja, musketer, hva det heter, eden. Ja. Men i 1949 og året før det, så var det omstritt. Det var en stor debatt i Norge den gangen, særlig i arbeiderbevegelsen, om Norge skulle bli med i NATO. De fleste i Arbeiderpartiet, SV den gangen fantes ikke, ønsket en nordisk forsvars, et nordisk forsvarssamarbeid, heller enn NATO-medlemskapet. Men sterke krefter i ledelsen i Arbeiderpartiet ønsket NATO-medlemskapet, og en av grunnene til det var nok rett og slett personlige bånd som var knyttet under 2. verdenskrig. Da flere i norske regjeringer var i London eller, ja, eller USA, men først og fremst i London, og knyttet sterke bånd til både Storbritannia og USA den gangen. Og det var også skapt en fortelling om at det var norsk forsøk på nøytralitet og sånn, som hadde brakt Norge inn i krigen, og at det var en forfeilet politikk som en da måtte rette opp fremover. I alle fall, så etter en stor krangel i Arbeiderpartiet, så ble det da vedtatt å gå inn i NATO den gangen. Der har vi blitt. Så den motstanden som var opprinnelig har jo sånn, i det store det hele blitt mindre med å ha. Men det har vært kritiske røster, absolutt, til norsk NATO-medlemskap og til NATO hele tiden. Og det har svinget litt opp og ned etter politiske konjunkturer. Og ikke minst da hvordan USA har blitt oppfattet i den bredere allmennheten. Så fra SV ble stiftet, det vil si egentlig en av forløperne til SV, som heter SF, Sosialistisk Folkeparti. En av grunnene til at de da brøt ut av Arbeiderpartiet var motstand mot atomvåpenpolitikken, eller altså et ønske om en sterk anti-atomvåpenpolitikk i Norge, og dermed også en NATO-motstand. Så det var en viktig grunn til opprettelsen av SF, som da senere var med og stiftet SV. Og SV har på mange måter vært kjennetegnet ved vår NATO-motstand i alle de årene. Selv om det også har vært diskusjon, tidvis i alle fall, om grunnlaget for det, og hvor sterkt den på en måte skal jobbe mot det norske NATO-medlemskapet. Men den gangen, under den kalde krigen, i det gamle NATO, så var hovedgrunnen til vår NATO-motstand, det var denne blokkdelingen, todeling av verden, med to supermakter på hver sin side, og der SVs eller SFs politikk da var at vi skal stå for det tredje standpunkt. Vi skal være uavhengige av begge stormakter, og vi skal kunne drive en selvstendig norsk utenrikspolitikk, helst i da allianse med den tredje verden. Hverken den første eller andre, men den tredje, altså de fattige landene. Og det er klart at selv om det kanskje ikke har vært godt kjent, så har også NATO-medlemskap, eller det tette båndet til USA, allerede den gangen lagt ganske sterke føringer, ikke bare på vår utenrikspolitikk, men også på sett og vis på innenrikspolitikk. Og gjort det vanskeligere for Norge å føre en utenrikspolitikk som i alle fall vi har ønsket. Men det gamle NATO, det var i alle fall en mye tydeligere forsvarsallianse den gangen. Så brøt jo da Sovjetblokken, den Østblokken, sammen på slutten av 80-tallet og begynnelsen av 90-tallet. Og sånn sett så kunne en jo så for seg da at NATO ikke trengte å eksistere lenger. Hva var da behovet når fienden forsvant?
Och det var ju det helt att det liksom desorienterat NATO de sista åren av det jag kallar det gamla NATO. Vad är egentligen meningen med NATO nu när fienden till synlöten då inte finns längre, eller inte på samma måte. Men så genuppfinner NATO sig själv med en ny förboll, och det är då den nya NATO uppstår i 1999. Då sker det två ting samtidigt. Det är ett nytt strategiskt koncept, och det är att NATO driver krig mot Restjugoslavia, alltså det som idag är Serbien. Så de två tingen sammanfaller. Det var en folkrättsstridig krig, alltså i strid med ja, folkrätt och inte sanktionerat av FN:s säkerhetsråd. Och så sitter de alltså samtidigt och vetar ett nytt strategiskt koncept för alliansen, som då lager ja, en ny begrundelse för hvorfor NATO ska existera och vad NATO ska driva med. Den gången var det strid i SV. SV kunde ha ja, det var den djupaste konflikten tror jag i SV, i alla fall i min tid. Jag var ganska ung den gången. Men vi hade alltså ett landsmöte i 1999 på våren, omtrent samtidigt med allt detta skedde. Och den krigen och indirekt då också förhållandet vårt till NATO höll på att splitta partiet i två. Där ett flertal den gången i SVs stortingsgrupp faktiskt stötta NATO-bombingar. Och ett flertal i partiet var starkt emot, men blev vad ska jag säga, nedkämpa på landsmöte till slut. Men jag vill också säga att den erfaringen la nog grundlaget för att SV på lite längre sikt genreiste sig som fredsparti. För det var inte möjligt att göra det samma en gång till senare. Då för exempel Afghanistan krigen startade inte så länge på. Men den nya NATO då, det var ju något annat än det gamla NATO, en behållare. Selvfølgelig artikkel 5 og grunnlaget for NATO i Atlanterhavspakten, men det kom med noen tilleggsoppgaver. I det dåværende strategiske konseptet så fikk det litt snodige navnet ikke artikkel 5 kriseresponsoperasjoner. Veldig langt ord. Men altså det betydde muligheten NATO då tiltog sig till att gå till militär aktion, det många vill kalla krig, på tvärs av artikel 5, alltså utanför artikel 5, alltså och utanför eget område, out of area operationer. Alltså utan att det var kommit en direkt trussel eller angrepp mot NATO själv, men där en av forskjellige grunder ansåg sina intresser som trua, för exempel flyten av energi och andra resurser. Så det var plötsligt ett vitt spekter av alltså arbetsuppgifter som då blev lagt in i detta nya strategiska konceptet. Och det fick man se i praxis senare. Jag vill säga att Afghanistankrigen i alla fall delvis var en slik icke artikel 5 out of area operation, i alla fall out of area. Vi kan diskutera om det var en ja. Mitt korta svar är att USA blev inte angripet av Afghanistan. Alltså det var inte som sett någon direkt trussel mot USA som då kunde rättfärdiggöra NATOs krig i Afghanistan. Det är en lång debatt med folkrättsexperter lite på bägge sidor av den diskussionen, men i alla fall så var det NATO tillbör USA att aktivera artikel 5, men USA avslog det. Så det var sån rent formellt heller inte någon artikel 5 krig då i Afghanistan.
Så har vi fått litt NATO-krig i Irak. Der var det jo først og fremst USA alene og med en koalisjon av villige. Men også en NATO-komponent litt senere. Og så Libya da, som det siste eksempelet på en NATO-krig. Der Norge deltok med alt vi hadde. og slapp 10% av alle bombene som NATO slapp over Libya. De var altså norske. Ja. Det som fellesnevneren for disse krigene, og særlig da Afghanistan og Libya, det at dette kriger som Norge overhovedet ikke hadde noen egen interesse av å delta i. Det var ikke noen norske interesser som stod på spill i disse landene. Det var åpenbart sånn at Norge stilte opp for USA. Så hadde den en masse andre sånne offisielle mål, som å redde kvinnene og en del sånne ting i Afghanistan. Men da et regjeringsoppnevnt utvalg skulle evaluere denne krigen i Afghanistan, så kom de fram til at ingen av de offisielle målene med den norske deltakelsen i Afghanistan ble oppfylt. Bortsett fra det ene, nemlig å vise seg som en lojal NATO-alliert. Det var det ene målet med Afghanistan-krigen som ble oppfylt. Og det er jo det de her krigene out of area handler om. Det er for Norge sin del da. Det er å være lojal til USA. Og det blir da også definert som en slags norsk sikkerhetspolitisk interesse. Fordi vi må sørge for at den sikkerhetsgarantien USA i en gitt situasjon kan stille opp med for oss, at de er interessert i å oppfylle den. Altså sikkerhetsgarantien, som jo liksom det sterke argumentet for norsk NATO-medlemskap, det at man har en sterk storebror i ryggen hvis det skulle skje noe, den er åpenbart ikke gitt. Vi kan ikke ta den for gitt. Det er jo det en indirekte innrømmelse av. Vi er nødt til å smøre storebror og sørge for at de liker oss og er villige til å stille opp for oss hvis vi ønsker det. Så det setter altså denne sikkerhetsgarantien litt i hermetegn og i perspektiv. Ja, så har vi nå da. Hva skal NATO være for noe nå? Hva blir det? På sett og vis så kan jeg si at NATO, i hvert fall med krigen i Ukraina og Russlands aggresjon, har på en måte funnet litt tilbake til seg selv. Til noe som kan minne om det gamle NATO, altså NATO som en forsvarsallianse med en tydelig definert fiende. Og i det nye strategiske konseptet, så ble vedtatt nå i slutten av juni, så definerer jo Russland som en trussel, rett og slett. Og skriver også veldig tydelig at NATO er en forsvarsallianse. Og så kan jeg også si at det minner om det gamle NATO på den måten at vi nå vender tilbake, kanskje, til en todelt verden, som under den kalde krigen, bare at denne gangen er det Kina som er motparten og den strategiske rivalen til USA. Sånn sett så kan en si at ja, kanskje noen trekk som minner om det gamle NATO, men samtidig ikke helt det samme. Og det er ikke sånn at NATO sier fra seg den retten de tiltar seg selv med å kunne drive krigføring i andre deler av verden, og blikket er åpenbart også rettet i retning Kina og Sør-Kina-havet og Asia. Det er altså langt utenfor eget område. I tråd med det som er USAs interesser, da, i hvert fall sånn de blir definert nå for tiden. Skal vi se. Nå skal jeg prøve å avrunde her. Ja. Hva kan være
en fredspolitik framöver nu. Vår kritik av NATO, vår motstånd mot NATO i Sverige handlar ju i stor grad om att NATO-medlemskapet hindrar oss i att föra den politiken vi önskar föra. Att den snävrar in det politiska handlingsrummet först och främst att kunna driva en utrikespolitik och en försvarspolitik som är i tråd med det vi önskar. Bland annat handlar detta om atomvapen, alltså att NATO har en atomvapenstrategi som inte utelukkar att bruka atomvapen först, alltså första bruk av atomvapen, och har också atomvapen som en central del av avskräckningsstrategin sin. Och med som önskar då att avskaffa atomvapen och få Norge med i det internationella arbetet för att få till en nedrustning, men att NATO idag inte uppträder i tråd med detta och att det är i praxis, och det säger då NATO-tillhängarna, Norge säger det, kan inte tillsluta sig FNs atomvapenförbud på grund av NATO-medlemskapet. Vi är uenige i det. Vi menar att vi kan vara NATO-medlemmar och signera på FNs atomvapenförbud. Det är ingenting juridiskt vid NATOs avtaler som hindrar oss i det, men i praxis så blir det alligevel tolkat sånn av NATO-tillhängarna i Norge att det är de politiska förpliktelserna vi har till NATOs atommakter som gör detta omöjligt för oss då. Så atomvapenstrategin till NATO är en viktig del av vår NATO-kritik. Så är det detta med säkerhetsgarantin som var inne på, alltså att den inte är gitt att vi har den. Att väldigt mycket av norsk politik må inrättas på att bliar USA så att vi ska vara relativt trygga på att vi har den. Och det är en hög pris menar jag att betala för den säkerhetsgarantin som då kanske inte en gång existerar när allt kommer till allt. Och så är det det som går på SV som försvarspolitik. Det är en försvarsparti. Det jag sa om vår måte att tänka försvar på, måten och alltså både den demokratiska kontrollen av försvarsmakten, inriktningen på försvaret, vår måte att tänka bruk av militärmakt på, den blir gjort vanskligare av NATO-medlemskapet fördi NATO i stor grad då pålägger Norge och ja, inrätta vårt försvar ett av det som är NATOs felles operationer. Enten det är krigar out of area som i Libya och Afghanistan eller det är andra uppgifter. Och de bonder som knyter särskilt till USA och amerikansk vapenindustri är också gör det vanskligare för oss att ha en kontroll på vår egen vapenteknologi och vår alltså bruken av vår försvarsmakt. Det gör oss mer osjälvständiga och sårbara. Och så är det till grund för detta så är det ju det att Norge som en småstat i världen och USA som supermakt än så länge i alla fall. Alltså vi har inte de samma intressena. Och det att tro att vi har sammanfallande intressen, men jag är att föra folk bak lyset. Tvärt emot så är det grundläggande så att Norge som småstat är avhängig av ett starkt försvar för internationell lag, för folkrätten, för respekten för staters suveränitet, medan en stormakt, enten det är USA eller Kina eller Ryssland eller andra stormakter, är tillhängare av den starkastes rätt internationellt. Och den strategiska rivaliseringen som de själv kallar det med Kina särskilt då, som vi kan se framöver, den gör också att Norge genom vår tillknytning till USA blir dratt med i detta och må inordna vår politik till då USA:s intresser. Så
alla dessa ting som jag nu har nämnt, som är som invändningar mot NATO-medlemskapet och de täta banden till, till USA, det är ju det vi jobbar med till daglig, kan man säga. Med SV har inte, själva vi har vårt program att vi vill ut av NATO, så är det inte det, det är inte det vi jobbar för i det dagliga. Vi har inte främmat förslag en gång om det, själva om det står vårt i vårt program. Det vi jobbar med är att pröva och få påverka inriktningen av försvaret slik vi mener det bör vara. Vi jobbar för nedrustning och atomvapennedrustning särskilt. Ja, disse konkreta sakerna är ju det vi jobbar för. Så det tänker vi är i alla fall teoretiskt möjligt att få till innanför NATO. Det är bara det att NATO-tillhängarna ofta inte önskar den politiken. Så det är ju det är ju såna dilemma eller vanskeligheter som gör att konsekvensen då kan bli att för att få verkligen gjort vår politik så trängs det kanske då till slut ett brud med NATO. Om den möjligheten kommer, det är ett annat spörsmål. Där tror jag nog det må till en ny president i USA eller en ny krig eller något sånt för att det ska bli en mer aktuell problemställning. Men att det i alla fall är ett perspektiv som ligger där i vår politik, det tror jag är viktigt. Så det är egentligen det jag tänker då, att det här är innehåll i vår fredspolitik. Alliansepolitik är liksom en del av detta. Men vi jobbar på en måte för de här spørsmålene uavhengig också av det. Jag tror det är viktigare än någon gång i den världen som nu avtegner sig att det finns stämmer som har ett annat perspektiv än bara upprustning, stormaktskonflikt, rivalisering, att Norge må inordna sig i den typen av världen. Och att man må heller bruka resurserna våra på att pröva motverka det som är orsaken till en konflikt. De stora kriserna i vår tid, pröva att få jorden att bli levelig för flest möjligt. Det vill också kunna bygga en mer varig fred för framtiden. Och så är det ju det att konsekvent försvara FN-pakten och folkrätten och nationers suveränitet, inte bara när det är Ryssland som bryter folkrätten, men också när det är andra som gör det, enten det är Israel eller Tyrkia eller vem det nu ska vara. Det tror jag också är viktigt. Alltså för resten av världen så vill vår trovärdighet internationellt vara avhängig av att vi klarar att vara konsekventa. Vi blir väldigt lätt genomskuade när Norge och andra västliga land har en så pass tydlig dubbelmoral i de här spörsmålen som vi dessvärre har idag. Ja, jag tror jag slutar där. Så har jag snackat innanför taltiden, men allt för länge. Det är väldigt varmt. Så det har varit väldigt goda att hålla ut. Tack för det, och så ser jag fram till en god debatt utifrån. Tack Ingrid för en jättebra presentation. Det är väldigt intressant som vänsterpartist att det är alltid bra att ha kontakter med de nordiska systerpartierna. Men det är speciellt intressant i de här frågorna eftersom Norge har varit med i NATO så väldigt länge. Och Vänsterpartiet och SV står väldigt nära varandra i de allra flesta frågor. Så att det är ett intressant utbyte vi kan ha i den diskussionen och den situationen som vi befinner oss i nu i Sverige. Hanna Gunnarsson heter jag, är försvarspolitisk talesperson och riksdagsledamot för Vänsterpartiet. Jag kommer då från Skåne, så att jag säger samma sak som Ingrid gjorde. Om ni inte förstår vad jag säger så får ni hojta till. Vänsterpartiet är ju emot ett svenskt NATO-medlemskap. Det är en väldigt tydlig politik från vår sida. Vi är fortfarande det.
trots den här vårens utveckling. Viktigt att liksom bara säga det, så att alla är liksom medvetna om att vi står kvar vid den politiken som vi har. Vi är ju kanske lite förvånade, vi som, jag då som jobbar med försvarsfrågor och Håkan som jobbar med utrikesfrågor. Vi har jobbat med detta tillsammans. Det här NATO-frågan ligger egentligen mest på utrikesutskottet. Vi ser det som en utrikespolitisk fråga i den svenska riksdagen. Vi är väl både förvånade och inte förvånade över hur snabbt den här processen har gått. Som ni vet så skedde Rysslands invasion av Ukraina den 24 februari. Och innan dess, så vi brukar så här pliktskyldigast, jag och Håkan, skriva en debattartikel om NATO varje jul och nyår. Därför att i januari så är det Folk- och Försvarkonferensen i Sälen. Och då brukar vi vilja komma ut med en stor debattartikel och då brukar vi skriva om NATO. Därför att Vänsterpartiet har ändå en ganska unik, vi är ändå ett av de få partierna i Sverige som är emot NATO. Så vi gjorde det i januari, precis som vi brukar göra. Moderaterna kom ut med en debattartikel för NATO, vilket de inte så ofta brukar göra, därför att den svenska NATO, liksom, vad folket egentligen tycker om NATO innan invasionen av Ukraina, var ju ganska negativt. Det har ju liksom inte funnits någon positiv liksom trend om ett svenskt NATO-medlemskap hos befolkningen. Men någonting började hända då, kände vi, i början av året. Vi har också en socialdemokratisk regering i Sverige som vars försvarsminister och utrikesminister väldigt länge har, tycker jag i alla fall, närmat sig NATO. Man brukar ju säga, journalister brukar säga att så här, Peter Hultqvist är mot NATO, han har alltid varit mot NATO, så säger han det på Socialdemokraternas partikongresser. Jag tror inte det. Nu spekulerar jag helt fritt, men jag tror inte det. Jag tror att Socialdemokraterna har liksom, de har bestämt sig för att några ska vara mot och några ska vara för, och så samlar vi ihop hela partiet på det sättet liksom. Därför att det som vi har sett de senaste åren är ett ständigt närmande till NATO. Det är fler och fler, det började med värdlandsavtalet, men en av de stora grejerna var värdlandsavtalet. Det vill säga att man skrev ett avtal med NATO om att man skulle kunna ta emot NATO-trupp på svensk mark. Och då gäller det framförallt hamnar och flygplatser. Att vi har rustat våra militära hamnar och våra militära flygplatser på så sätt att NATO ska kunna landa eller gå i land. Bunkra, tanka och så, och att vi är då förberedda för det. Och Vänsterpartiet var ju emot värdlandsavtalet när det skrevs. Och efter det så har det kommit fler och fler och fler avtal. Och de senaste åren så har det varit så många avtal med NATO som organisation och med NATO-länder att det har varit svårt att hålla koll på alla de avtalen som Sverige har skrivit. Så att liksom, ur mitt perspektiv, som ju träffar ministrarna ganska ofta, så är jag inte förvånad över att det här har gått så väldigt snabbt. Däremot är jag ändå förvånad över att Socialdemokraterna har vågat. De såg liksom ett fönster. När invasionen av Ukraina skedde så såg de på något sätt ett fönster. Nu kan vi göra detta, och så bara körde de på. Och vi krävde ju en folkomröstning i Vänsterpartiet. Det finns inga sådana krav i svensk grundlag om att det ska folkomröstas. Men vi tyckte att det var logiskt att göra det. Vi har folkomröstat om EU, vi har folkomröstat om EMU. NATO är helt jämförbart ur ett politiskt perspektiv om detta. NATO är inte en överstatlig organisation som EU, men det är ändå en organisation som påverkar Sverige som land väldigt, väldigt mycket. Vi fick inget gehör för detta, bara från Miljöpartiet. Socialdemokraterna var inte alls intresserade av det här överhuvudtaget, utan de gjorde det, som ni känner till, den här ganska konstiga processen i sitt eget parti. Och som vänsterpartister så tittar vi ibland lite på Socialdemokraterna och undrar så här, hur ser deras interna processer egentligen ut? Och det är ju ett stort och brett parti som vill ha makt och som vill sitta i regering och är vana vid att liksom köra på lite. Och det var precis det som vi såg att de gjorde. Och det var, vi trodde väl lite när vi pratade internt i riksdagen om detta att det svenska NATO-medlemskapet skulle komma, men kanske nästa mandatperiod. Att alla de här avtalen och vi så närmade oss, och det är mycket övningar med NATO och med både USA, Storbritannien och Frankrike och så.
Och sen så kanske vi trodde att det skulle komma efter valet, för att man inte ville ha det som en valfråga. Och sen så kom det ännu mycket snabbare än så. Och ur Vänsterpartiets perspektiv så är vi såklart emot, men vi har också varnat i de diskussionerna vi har haft, både i debatter i riksdagen men också i möten med regeringen, att det här är inte så lätt som vi tror. Därför att vi har till exempel Turkiet som ett problem i sammanhanget. Vi har pratat ganska mycket om detta, och den liksom, situationen som vi har sett nu är någonting som vi har befarat skulle hända. Att det skulle komma motkrav, att det skulle komma press. Och det vi har sett från Turkiet är ju otroligt allvarligt. Det handlar ju om utvisningar av människor till ett land som inte är demokratiskt. Vi förstår ju alla vad det skulle innebära för de personerna. Och det är ofta kurder, och det är ofta kurder som står väldigt nära oss, som är vänster. Vi vet att vårt systerparti HDP i Turkiet håller på att närma sig ett förbud. Och vi, utan att gå in för mycket på den diskussionen, så vet vi ju hur den situationen i Turkiet ser ut. Vi har också Ungern i NATO som är ett problem såklart när vi pratar om demokrati. Förutom det har allt annat som NATO har gjort och gör. Vi fick inget gehör för det här med folkomröstning alls. Och vi fick till och med ganska, tycker jag, väldigt konstiga motargument i att man folkomröstar inte om säkerhetspolitik. Och ur liksom ett demokratiskt perspektiv så kan man ju folkomrösta om vad som helst. Att fråga folket om en stor förändring i Sveriges relation till andra länder skulle ju vara den högsta formen av demokrati. EU är ju också ett, som vi inte ska glömma det här sammanhanget, en union som visserligen inte bygger på försvar från början, men som nu mer och mer och mer blir en försvarsunion. Och det jag ska inte säga att vi glömmer bort det där, för att vi protesterar ju som vänsterparti mot alla liksom försvarsrelaterade saker som EU gör också. Men EU kommer lite i skymundan i den ganska stora NATO-debatten. Vi har också krävt i den här diskussionerna att Sverige ska ha ett NATO-medlemskap som är det som liknar Norges. Det vill säga en tydlig förbud mot kärnvapen på svensk territorium, mark, luft och vatten. Inga utländska baser i Sverige. Vi har inte fått regeringen att lova någonting i förhandlingar. Miljöpartiet är ungefär på samma linje som vi, eller är på samma linje som vi i de här frågorna. Vi vet att representanter från både Center framförallt, men även Socialdemokraterna har liksom pratat om att Norges modell är bra, men vi har inte fått, vi får liksom inga garantier och vi får inga löften, och vi ser inte att regeringen sätter ner foten i de här sakerna. Lite det om liksom NATO-processen. Jag tänkte att jag skulle prata en liten stund till och försöka vidga liksom den här diskussionen lite. Precis som Ingrid var inne på så fastnar vi lite i diskussionen om NATO när vi pratar försvarspolitik. Och jag då som försvarspolitisk talesperson vill väldigt, väldigt gärna, framförallt när jag är ute och pratar med partikamrater, lyfta diskussionen om försvarspolitik över och borta från NATO. NATO är jätteviktigt, och vårt motstånd mot NATO är liksom fastslaget i alla våra dokument och så, och liksom, man hör ingen i partiet som är för ett NATO-medlemskap. Men försvar är väldigt mycket mer än det. Och den här våren som vi nu är i, med ett krig i Europa igen, en invasion av Ukraina som är otroligt allvarlig på alla sätt och vis. Ukraina är ju idag ett land med en där mycket, mycket stora delar av befolkningen har flytt. Med väldigt, väldigt många döda civila. Och ett land som där hela städer är sönderbombade. Det kommer att kräva en enorm insats av solidaritet av omvärlden att bygga upp Ukraina igen. Det som vi har sett lite som vänsterparti är ju att även om vi inte ser ett direkt hot, militärt hot mot Sverige, inte heller nu,
så har vi som parti gått med på att vi rustar och bygger upp det svenska försvaret igen. En av de grejerna som liksom drog igång hela NATO-processen på riktigt var att regeringen gick ut och sa att de vill höja försvarsbudgeten till 2%. 2% av BNP till försvaret är det här liksom ganska liksom magiska NATO-målet. Det är när regeringen sa det så var det ett tydligt signalvärde mot alla andra att nu kommer vi gå med i NATO. Det finns ingen anledning att prata om 2% exakt i den siffran om man inte pratar om det i relation till NATO. Hade vi inte velat prata om det i relation till NATO så hade vi sagt att vi rustar försvaret så mycket som vi behöver och vi ska titta på det i budgetprocesser och så. Nu har man bestämt sig för att det är 2% som gäller. För det är det riktvärdet som NATO har. Från Vänsterpartiets sida så har vi gått med på den höjningen av försvarsbudgeten. Vi har under lång tid i Sverige haft ett militärt försvar som har varit på en miniminivå. Och under en tid nu så har det byggts upp igen. Vi återinförde värnplikten 2018 till exempel, någonting som Vänsterpartiet är för. Vi var emot att värnplikten lades på is därför att vi ser det som en viktig del av folkförankringen. Och ett bra sätt att faktiskt kunna bygga en försvarsmakt. Men vi ser också att vi behöver ha ett militärt försvar som kan försvara landet, hela landet, oavsett var eventuella hot kan komma ifrån. Vi ser inga sådana direkta militära hot, men vi har gått med på att bygga upp vår försvarsmakt igen. Innan diskussionen om NATO blev så här liksom, aktuell i Sverige så brukade vi prata lite om att ska vi inte vara med i NATO, då måste vi ha ett försvar som kan försvara Sverige på riktigt. Så att egentligen redan innan NATO-medlemskapet började diskuteras så här ordentligt så var Vänsterpartiet i alla fall i retoriken att vi behöver ha ett försvar som är lite starkare. Vi hade inte riktigt budgeten för det om man tittar på våra statsbudgetar, men vi hade det liksom i vår tankegång. Det viktiga nu med att lägga 2% på försvaret, vilket är ungefär 100 miljarder om året, är att det måste göras på ett hållbart och bra sätt. Att vi inte bara kastar ut pengarna och köper en massa dyra vapensystem och sen så har vi gjort det med 100 miljarder, utan att vi faktiskt gör det på ett vettigt sätt. Pågår just nu en stor diskussion om försvarsmaktens personalpolitik. Jätteintressant. Folk säger upp sig därför att personalpolitiken är för dålig. Det rör allt från löner till arbetsvillkor till pensionsålder till många olika saker. Det tycker jag är otroligt intressant i sammanhanget. Eftersom vi som vänsterpartister också väldigt liksom, är väldigt bekväma när vi pratar om en fråga som rör anställningsförhållanden och löner och personalpolitik och så. Försvarsmaktsjobb är ofta sådana som flyttar runt. Officersyrket har traditionellt sett varit sånt att familjerna liksom har flyttat så här var tredje, fjärde, femte år. Vilket ju såklart är en väldigt jobbig arbetsvillkor att jobba inom. Det är fortfarande så, men idag flyttar inte familjerna med. Så idag är det många som veckopendlar och har en ganska tuff arbetsvillkor. För att liksom bredda synen på försvarspolitik och inte liksom fastna i NATO hela tiden, så är det jätteviktigt att vi som vänsterpartister pratar om de civila hoten som finns mot Sveriges säkerhet och vår befolkningssäkerhet. Och det är ju i första hand klimatförändringen. Vi ser idag just nu värmeböljor. Det drabbar oss definitivt, men det drabbar södra Europa enormt. De temperaturer som det är direkt skadliga och dödliga. Det är direkta hot mot befolkningens liv och levande. Vi har gått igenom en pandemi precis. Pandemin är inte över, men den har börjat klinga av. Också ett direkt hot mot liv såklart. Mot hela samhällets funktionalitet. Att ha ett samhälle som fungerar, att ha en demokrati som fungerar under pandemi är ju någonting som vi har upplevt. Hur svårt det är att ha skolor igång, att sjukvården ska klara sig, att kollektivtrafiken skulle funka. Det är väldigt mycket intressant som har hänt under pandemin som direkt handlar om att hålla samhället igång. Att
människor ska överleva, att människor ska kunna ha kvar sina jobb, att samhället ska funka, att man kan ju ta sig till jobbet, att det finns varor att handla, att importen ska funka. Ni vet att Göteborgs hamn är en av de viktigaste, om inte den viktigaste i Norden. Det finns otroligt många aspekter på säkerhet i de här diskussionerna. Vi har cyber, som är en sån grej som man aldrig får glömma när man pratar om säkerhet. Vi lever i ett extremt digitaliserat samhälle. Sverige är, eller de nordiska länderna är ledande på att digitalisera sig. Allting vi gör finns liksom digitalt. Men vi är ganska dåliga på cybersäkerhet. Vi är ganska dåliga på att hålla våra digitala system säkra. Det är mycket som är hackningsbart i vårt samhälle. Det är allt från journalsystem till elsystem. Man kan stänga ner grejer genom att hacka sig in i system och förstöra för samhället ganska mycket. Och jag brukar liksom försöka ta mig lite från så här NATO-diskussionen till att prata om det här, de civila hoten och det civila försvaret och totalförsvaret. Därför att dels är det sådana hot som vi ser verkligen här och nu. Just här och nu idag ser vi de civila hoten. Och det är det som vi måste rusta vårt samhälle för. Och som vänsterpartister så hamnar vi ganska lätt, det är en ganska lätt och bra diskussion för oss. Därför att i vår grundläggande politik så finns det att vi ska ha ett robust samhälle. Vi ska ha ett samhälle som fungerar för alla människor. Det betyder att vi har en sjukvård som funkar. Att vi ska ha en skola som funkar. Att vi ska ha kollektivtrafik som funkar. Att vi ska ha statligt eller offentligt ägande och drift i vårt samhälle. Privatiseringarna, som ni alla vet, gjorde ju enorm skada under pandemin. Men vi privatiserar el, vi privatiserar hamnar, vi privatiserar kollektivtrafik på ett sätt som är väldigt skadligt. Och badplatser. Mm. Alltså, det finns så mycket saker i vårt samhälle som ju visar på att vi har förlorat kontrollen, den demokratiska kontrollen över vårt samhälle. Det är stora grejer och det är små grejer, men i en helhet gör de att vi har ett samhälle som inte är robust. Och för oss som vänsterpartister är detta ganska lätt att prata om, därför detta är vår politik. Vår politik är att ha ett robust samhälle där alla får plats, ett jämlikt samhälle. Vi vet att jämlika samhällen är säkrare samhällen, därför att när vi är mer jämlika så finns det mindre konflikter. Och får vi bort konflikter så får vi också en mycket lättare att faktiskt bygga ett samhälle tillsammans. Så det här hänger liksom ihop med vår grundläggande politik. Och därför ska man aldrig vara rädd för att prata försvarsfrågor, därför att det går att dra dem till att faktiskt prata om vänsterpolitik. Jag kan prata om förstatligande eller att ta tillbaka offentlig regi, kommunal eller regional, och få liksom borgerliga politiker till att nicka, därför att de förstår hur viktigt det är att vi, när vi bygger ett 5G-nät, inte privatiserar det, utan ser 5G-nätet som en viktig infrastruktur för att vårt samhälle ska fungera, och att det måste vara statligt. Så att det här är, vi ska liksom aldrig vara rädda att prata om de här sakerna, därför att de faller väldigt, väldigt bra ner i både vår politik och i hur många ser på vårt samhälle idag. Får jag fråga vem som äger nätverket idag? Och det ägs av olika typer av företag. Ibland är det kommunala företag, men ibland är det privata företag. Så. Och det är ju sådana företag som Telia till exempel, som ju är ett privat företag idag, men som en gång var staten. Och det ska man ju inte glömma, att en del av det som vi en gång hade statligt är inte längre statligt. Så att bara för att Telia gör någonting så är inte det liksom automatiskt bra, därför att Telia är inte staten längre, utan Telia är ett privat företag. Och öppnar man upp för privatiseringar, ja, då har vi ju Huawei, kinesiska staten. Alla kinesiska företag är mer eller mindre kopplade till staten. Det får vi liksom heller aldrig glömma. Man får aldrig sälja en hamn till ett kinesiskt företag. Man får aldrig sälja en hamn överhuvudtaget. Men absolut inte till kinesiska företag. Jag ska bara säga några korta ord om folkförankring. Också en sån viktig sak när vi pratar försvarsfrågor, att när vi pratar försvar av samhället så är det någonting vi gör tillsammans.
Därför är värnplikt viktig för oss. Därför att det gör att vi inte bara får de som är jätteintresserade av vapen till att lära sig använda vapen. Utan det är en lite mer bredare klick i samhället. Även om inte alla gör värnplikt idag, så som det var en gång i tiden när alla män gjorde värnplikt. Nu har vi ungefär 8000. Vi hade en gång i tiden ungefär 50000 som gjorde värnplikt varje år. Vi kommer aldrig komma upp på de siffrorna igen, därför att vi behöver inte det. Men 8000 är ungefär hyfsat bra. Och därför är det också viktigt att tänka på att alla, när vi pratar om totalförsvar och civilförsvar, så har alla en möjlighet att vara med och göra samhället robust. Många gör det i sina yrken, man jobbar kanske i välfärdsyrken. Men man har också möjlighet att engagera sig, och har man tid och möjlighet brukar jag säga att Röda Korset är en av våra viktigaste organisationer. Vänsterpartiet såklart, jätteviktigt att vara engagerad i. Men Röda Korset gör enorma insatser för vårt totalförsvar. När det händer någonting så är det en sån organisation som delar ut mat och vatten, som ser till att det finns filtar och värme, som har mötesplatser öppna, som erbjuder det här liksom mänskliga sociala stödet om det sker en kris. Något som vi aldrig får glömma hur viktigt det är. Jag menar, i ett stort strömavbrott till exempel, så är det mänskliga stödet att vi tar hand om varandra, att vi kanske lär känna våra grannar och lite sådana saker och hjälps åt. Då klarar man sig genom kriser på ett helt betydligt mycket bättre sätt. De är främst verksamma utomlands, va? Nej, nej, Röda Korset finns i Sverige också. I Sverige så gör de mycket första hjälpen. De gör mycket läxhjälp på olika sätt. De har en del verksamhet för äldre och så. Så att Röda Korset gör jättestora insatser även i Sverige. Även när det inte är kris. Så det är de grejerna som jag skulle skicka med till er. Vi är jättemycket mot NATO. Vi är jättemycket mot EUs olika försvarssatsningar på olika sätt. Som är ökande. Men framförallt så vill vi prata om ett robust samhälle. Vi vill se de civila hoten. Och vi vill liksom ha med oss det här med liksom vår politik om jämlikhet, vår politik om offentligt ägande är väldigt viktig även i de här sammanhangen. Det hade löst ganska mycket om vi tittar på vårt totalförsvar och säkerhet om vi hade slutat privatisera så mycket som vi gör i vårt samhälle. Jag har en fråga till er båda, och då gäller det NATO och alla förhandlingar och möten som pågår. Vilken insyn har Folketinget? Vilken insyn kommer ni som sitter i försvars- och utrikesutskott få? För det verkar vara ett väldigt hemlighetsmakeri. Ja, kanske jag kan börja, sedan jag har lite erfaring med detta. Nej, det är väldigt lite insyn för offentligheten. Och det har alltså på Stortinget så får vi lite information från regeringen i förbindelse med NATO-möter, men det sker i huvudsak i det som kallas en utvidad utrikes- och försvarskommitté. Det är en egen slags kommitté som har möten som är lukka för offentligheten. Och referaten blir inte offentliggjort för 30 år efterpå. Vi har ikke lov til å videreformidle informasjon som vi får i de møtene. Og der sitter da Utenriks- og Forsvarskomiteen og de parlamentariske lederne. Så vi får noe informasjon der om, og kan stille spørsmål til regjeringen om hva deres posisjon er, hva jobber regjeringen for. Jeg kan fortelle hva jeg selv spør om. For eksempel, kan Norge ta initiativ i NATO til å jobbe mot NATOs prinsipp om første bruk av atomvåpen? Da stiller jeg spørsmål om det, og begrunner hvorfor jeg tenker det er bra om NATO kan endre sin politikk på det området. Og så får jeg et svar på det i de møtene. Nå er akkurat det jo ganske offisielt da, for så vidt at det vil Norge ikke jobbe for. Fordi de mener at NATOs atomvåpenpolitikk er god som den er. Ja, men ikke sant, den type, det går an å spørre om ting når det er prosesser på gang da, som i liten grad tilfaller offentligheten. Og det her er jo en av de store argumentene mot NATO også, at det er jo ikke en
demokratisk organisation på det sättet, utan det är ju en organisation där, där länderna samlas och kommer överens på något sätt. Man tar och man ger, så. Det är ju länder som är väldigt olika, det är ju liksom Norge, Danmark och sen så är det ju Turkiet, Ungern och så ska ni komma överens på något sätt. Så att det här är ju en stor farhåga. Idag så bestämmer ju Sveriges försvarspolitiker och riksdagen och försvarsmakten själva hur det svenska försvaret ska se ut. Vi bestämmer ungefär liksom vilka inriktning vi ska ha, vad vi ska satsa på och liksom hur våra planer ska se ut. I framtiden, när vi går med i NATO, därför att det tror jag att vi kommer göra, det är inte klart än, så kommer NATO ha en planering som vi kommer behöva liksom gå in i, vilket gör att vi kommer ha mindre makt i riksdagen, det kommer ha mer makt i NATO, kan man säga. Ja, det ökar inte tryggheten utan det minskar den, med riskerar att dras in i konflikter runt om i världen och så vidare. Så att det är viktigt att poängtera det också för Vänsterpartiet faktiskt. För att det kan man väl tycka att så här i efterhand i alla fall att man har missat det lite inom Vänsterpartiet kanske att trycka på det här så att säga risken med ett NATO-medlemskap. Som finns för Sverige och att det har varit en mycket bättre politik att försöka vara granskig. Sen är det ju så att man under många år har liksom gått en anpassning mot NATO hela tiden, precis som du beskrev. Och som ett exempel på hoten så råkar jag se i Financial Times den 2/7, den mest lästa artikeln där. Var en artikel där då som beskrev där amerikanska generaler förklarade att Gotland kommer att bli en osänkbar plattform för flyg då som kan användas i försvar av Baltikum eller attacker mot Ryssland eller kryssningsmissiler. Det är mycket bättre än ett hangarfartyg att använda Gotland som det här. Och det kan jag säga lite. Men när du sa att NATO ska använda Gotland som en spårvagn? Ja, men just det du tar upp om liksom Sveriges säkerhet, att NATO inte gör oss säkrare. Det har varit liksom den huvudsakliga argumentet som Nooshi har använt när hon har pratat NATO. Och det här har ju varit en fråga som hanterats ganska mycket på liksom, partiledarnivå därför att frågan har blivit så stor och viktig. Så det tycker jag att vi har fört fram. Och jag menar, diskussionen om Gotland är ju är väldigt intressant. Vi har vi har återuppstartat regemente på Gotland, precis som jag har gjort här i Göteborg också för övrigt. Just för att kunna ha en svensk närvaro på Gotland. Vi har också ett ganska stort hemvärn på Gotland, vilket är bra därför att gotlänningarna själva är involverade. Men ja, det är ju en extremt stor risk att Gotland kommer att användas av NATO. Men där har vi den här baspolitiken som ju vi måste lära oss av hur ni har resonerat i Norge. Gotland är ju en typisk som plats där man hade kunnat befara att det kommer att hamna utländsk trupp eller utländska vapen på olika sätt. Nu är ju inte Gotland jättestort liksom, men ändå. Så det är ju definitivt sånt som vi liksom måste lära av hur ni arbetar. Hur ska man på något sätt kunna prata om det här eller få in detta? Jo. Att kriget mot Sverige kommer inte att bli ett konventionellt krig med pansarvagnar och sånt där som rycker fram, utan det blir att man förstår, alltså till exempel spetsen. Ja, visst. Ja. Nej, men verkligen, och det är därför jag tycker att det är så viktigt att vi kanske inte fastnar liksom i NATO-diskussionen och pratar om liksom militära hot, därför att det är inte så det ser ut, utan det som verkligen händer och det som liksom forskning har pratat om ganska länge är ju det man kallar om hybrid krigföring, det vill säga att krigföringen ser inte ut idag så som den såg ut förr. Nu har ju kriget i Ukraina och invasionen förändrat den diskussionen återigen. Därför att det vi ser i Ukraina är ju en invasion. Det är ju återigen stridsvagnar och artilleri
och liksom det som man tänker sig är ett vanligt krig. Men det är definitivt så att det vi måste säkra är ju olika former av attacker mot våra digitala system, mot vårt samhälle överlag, propaganda, falska nyheter som gör att folk i Sverige blir osäkra på vad som egentligen har hänt. Det är ganska lätt tyvärr att vilseleda en befolkning. Här kommer källkritik in till exempel, som en jätteviktig del för att säkra ett samhälle mot attacker. Att inte låta sig påverkas av eventuell propaganda som når oss. Liksom. Just det, för alltså, att vad jag tänker så att det kan... Vi får hålla det kort, för det är så många som har varit. Kan det vara därför som att vi har hastat på så fort? I och med att det nyliberala samhället har alltså, raserat hela samhället. Alltså. Att vi la ner så pass mycket som vi gjorde vårt militära försvar gjorde ju att vi hamnade i en situation då det var osäkert om vi kunde försvara oss själva. Och då är det klart att steget in i NATO är ännu kortare när man säger att ja, men vi lägger oss platt, vi kan inte ens försvara oss själva, det är lika bra att vi går med i NATO och låter USA hantera det. Liksom. Ja, då ska vi se, det var du på tur och sen är det du. Visst finns det amerikanska Patriot-missiler på Gotland just nu? Det är våra egna som vi har köpt. Ja, var de står någonstans vet jag inte, men vi har köpt dem från USA. Och hur stor del av våran försvarsmakt? Ja, äger vi? Får inte vi sålt ganska mycket av det? Alltså vi äger ju, alltså försvarsmakten, staten nej, äger ju... Alltså företagen? Ja, nej. Vi har ingen statlig försvarsindustri kvar i Sverige, utan det är ju privata företag. Så. Bofors och Hägglunds och så, de är ju inte svenska längre om man tittar på ägarstrukturen, definitivt ja. Så är det. Jag kan kanske lägga till, alltså vi har delvis statliga ägarskap i vår försvarsindustri. Men den är också delprivatiserat. Men en intressant ting som sker nu i Norge, det är att under den förra regeringen, alltså ja, tillsvarande Moderaterna, gjorde en ytterligare privatisering av bland annat en del av vapenindustrin som driver med vedlikehåll av fly för exempel. Og inngikk en såkalt strategisk partneravtale mellom da forsvaret og denne nå private bedriften. Og det betyr i praksis at et private selskap da er meint til å ta over en del av vedlikehold på våre kampfly og andre, altså overvåkingsfly og andre, sånn at skille mellom det som er forsvarets oppgaver og forsvarets personell sine oppgaver og da rett og slett private kontraktører, det viskes ut. Og det er en sånn stor diskusjon som nå nettopp har startet egentlig, og jeg som håper blir en stor diskusjon, det er om altså, vi er nødt til å holde den type oppgaver under statlig kontroll, at det må forsvarets egne ansatte som gjør i alle fall det daglige vedlikeholdet på flyet, for å unngå at vi i praksis får en sånn privatisering av forsvarsmakten. Altså med private sikkerhetsselskap, sånn som det finnes masse av i USA, og som nå da blir leiesoldater i praksis under en krig. Ja. Så her går det en sånn gradvis endring som jeg mener er veldig farlig og problematisk, og som forsvarets egne ansatte også advarer tydelig imot, heldigvis. Nå skjer det et eller annet. Ja. Men ja, så det er viktig å holde de grensene veldig, veldig klare, mener jeg. Har den kommentar, alltså partiet är väl emot eller för att vi ska ha statliga, precis det du säger, det kommer ju hända i så fall. Jag vågar inte säga om vi vill förstatliga försvarsindustrin.
Det vågar jag inte säga. Ja, två snabba, en lite längre. Om vi vinner valet mot förmodan 50%, har vi möjlighet att dra tillbaka vår NATO-ansökan. Om vi kommer med i NATO, vad är då reglerna för utträde? Och alla de här privatiseringarna som vi gör i samhället med marknadslösningar och friskolor och privata sjukhus och allt det här, har de samma liksom, del i totalförsvaret som våra kommunala statliga motsvarigheter har? Och om de inte har det, borde vi kräva det eller ge dem mindre pengar för att de inte har samma ansvar? Ja, vi borde kräva det, men jag tar sista. Det där är ju en av de stora diskussionerna som måste tas i samhället när vi utvärderar pandemin på riktigt. Är ju den rollen som privat vård och privat skola har i ansvaret för samhället i stort. Jag menar, när det gäller skola så vet ju alla vi som har varit kommunpolitiker att kommunen är ansvarig för att det finns skolplatser för alla barn. Och har man då bara friskolor i en kommun, ja då måste kommunen se till att lägga alla dem ner samtidigt. Då måste kommunen se till att det finns skolplatser på ett eller annat sätt. Så där har ju inte privatskola ett ansvar för samhället i stort. Detta är en av de grejerna vi, alltså samhället överlag, måste lösa ut. Det är ju samma sak med kollektivtrafik. Den drivs ju av en massa privata företag. Även om det är regionen som lägger tidtabeller och bestämmer priser. Men skulle alla de privata företagen gå i konkurs samtidigt, då finns det ingen kollektivtrafik. NATO, jag lämnar det till dig. Kan man gå ur? Ja. Jeg må innrømme at jeg har ikke sjekket hva som står liksom, i NATOs regler om det finnes en bestemt prosedyre, men det kan et hvert land bestemme seg for å melde seg ut da. Men det kan godt hende at det finnes en slags måte å gjøre det på. Men, jeg tror at det er så her også hva gjelder om valresultatet skulle bli helt annorlunda. Så ligger ju NATO-ansökan i flera steg. Man ansöker, sen ska alla länderna godkänna och sen finns det någon form av slutavtal. Men då ska ratificeras i varje parlament. Ja, precis. Och det håller ju på nu. Men sen så kommer det ett slutavtal som Sverige ska godkänna. Och det är där vi vill ha in kärnvapenförbud och baser och sånt. Och om vi inte godkänner det, då blir vi ju inte medlemmar, antar jag. Så att det kan väl vara vår räddning om vi skulle få 50% i valet. Eventuellt vi skulle få 42 och Miljöpartiet skulle få 9. Då hade vi kanske också tillsammans kunnat göra det. Kan vi få 50? Ja. Jag bara tänkte så här, om det blir krig så blir det ju andra. Jag försöker förstå det här när det gäller det här med den demokratiska insynen i processerna. Alltså om det blir krig, när det var krig då i Europa andra världskriget, då var det ju andra regler som gällde, antar jag, men jag vet inte vilka. Men i alla fall, vilken skillnad är det då om det skulle bli krig nu, idag eller om ett halvår, om vi är med i NATO eller om vi inte är med i NATO, så att säga, när det gäller den demokratiska insynen i beslut och så. Utan att vara expert på detta, alltså när vi blir medlemmar i NATO, då går vi ju in i en gemensam försvarsplanering med NATO. Det är ju det som är liksom den stora grejen. Dels att vi försvarar varandra, men också att inte vi helt och hållet bestämmer över exakt hur vår planering för försvaret ska se ut. Och det måste betyda att blir det krig, då finns det en gemensam försvarsplanering. Och då kan det inte bara vara Sverige som bestämmer över den. Nu spekulerar jag. Därför att jag inser att jag måste lära mig mycket, mycket mer om NATO nu än vad jag kan. Alltså, hvis NATO ska aktivera artikel 5, som jag sa, att alla då ställer upp, att den går in i en krig baserat på försvar av en av medlemsstaterna eller flera då, så kräver det i princip enstämmighet i NATO för att aktivera den. Och det betyder att i princip så kan ett enkelt land, för exempel Tyrkia, säga nej till att aktivera artikel 5. Så det kommer helt an på situationen, tänker jag, om det blir aktuellt eller inte. Men så har vi de som är inte artikel 5
alltså out of area. Det ser jeg for meg også krevende for å få enstemmighet om NATO som helhet skal delta. Men ja, dette i praksis, så finner jeg ut av det og legger press hvis det noen som er uenige da. Sen har vi ju andra, skulle det bli krig i Sverige så har vi ju andra lagar som går in. Då är det ju en massa lagar som slutar hända, eller slutar finnas och så går det ju en massa andra lagar in. Vi har till exempel en riksdag som då består av en krigsdelegation på 50 personer istället för 349 om det skulle bli krig. Så det är mycket som förändras i en sån situation. Vi kommer att driva de här frågorna nu som NATO-medlemmar och jag vet inte vad som händer. Har ni diskuterat det här med Ecosai? Vad kommer Sverige, vad kommer vi att driva för hållning från svensk sida och norsk sida när det gäller klimatfrågorna? Och kommer vi att vara bakbundna? Kommer vi att föra den här out of area från USAs sida för att komma åt råvaror till väst från resten av världen och vara en del av det och inte bli en röst för den fria världen och de frågorna tycker jag, är det något man diskuterar både vi och SV? Ja, det är definitivt en del av vår säkerhetspolitiska diskussion som dessvärre har varit lite nedprioriterat de senare åren, men som nu kommer upp igen. Alltså möjligheten för Norge att driva en självständig och god utrikespolitik där vi kan förfölja andra mål och andra intressen än det som då blir definierat som NATOs fälles intressen som ofta är USA sina. Och jag ser det jo i grund på samma måte att världen går i en riktning av mer och mer knapphet på resurser och att det blir mer och mer rivalisering och konflikter runt tillgång på olika resurser, enten det är mineraler eller landområden eller ja. Och det gör ju att när en då militariserar dessa säkerhetsfrågor mer och mer så ökar och risken för krig och vi trenger definitivt stämmer som inte är med på den type tankegang och rivalisering då. Nej, och det där är ju alltså vårt absolut värsta. Det är ju att Sverige dras med i krig och konflikter utomlands. Vårt absolut bästa, om man ska tillåta sig att vara naiv och kanske hoppfull, är ju att de nordiska länderna tillsammans kan påverka NATO till att se på lite annat sätt. Jag tror att det blir väldigt, väldigt svårt, därför att det är väldigt svårt att förändra sådan organisation inifrån. Men vi kan i alla fall ha någon form av förhoppning om att liksom de nordiska länderna tillsammans, för nu kommer vi ju vara fem nordiska länder med, kan föra in någonting annat i syn på världen i den här organisationen. Det är bara en from förhoppning som man måste ha någon form av hopp i. Men vi kan väl göra vårt bästa i alla fall. Ja. Jag ska försöka vara kort. I NATO-debatten framställs det ofta som att det är frivilligt vad man ställer upp på, man är med på det man tycker och behöver inte. Alltså Sverige har ju dels varit med på ganska mycket, även om inte direkt i strid. Och vårt grannland Danmark har ju varit med väldigt aktivt både i Afghanistan och Irak och Libyen. Norge har inte hört så mycket om. Har Norge hållit sig utanför? Eller du talar ju väldigt mycket om att man sneglar på USA hela tiden för att hålla sig på god fot för att ändå kunna känna en viss säkerhet. För artikel 5 är ju ingen garanti på något sätt. Men har Norge försökt hålla sig utanför? Norge var inte med i kriget i Irak, va? Nej, jag kan... Ja, nej. Men det var ju... Ja. Efter en viss tid så sände Norge någon få officerer till Irak, så det vi var på en måte involverat alligevel, men i starten alltså så sa den dåvarande regeringen ett klart och tydligt nej till att delta. Och det var ju heller ingen NATO-krig. Det var ju USA:s alenegang.
Och det var stor strid i NATO. Frankrike särskilt drev oss, var väldigt tydlig motpol till USA den gången. Det gjorde ju att rummet blev mycket större för ett litet land som Norge att ta en självständig värdering. Och när man hade den kraftfulla fredsmobiliseringen som vi hade i Norge då, så var det kombinationen av de två förhållanden som gjorde att Norge sa nej till att delta i Irak. Och det var en stor seger. Jag var själv med och organiserade de fredsdemonstrationerna och det var en god tid för fredsbevegelsen. Men själv om det blev krig i Irak, det blev det ju. Men Norge har deltagit väldigt aktivt i både krigen mot Jugoslavia, Afghanistan och Libya, inte minst relativt sett väldigt aktivt i Libya. Och det ja, med de förfärliga konsekvenserna det har fått i de länderna. Mm. Och Sverige har ju som ni vet varit väldigt aktiv i det här också. Det finns nästan ingen internationell insats som Sverige har sagt nej till de senaste åren. Kanske för att kompensera för att man inte är med i NATO. Man vill hålla sig väldigt väl med USA, Storbritannien och Frankrike och så. Och det har ju vi som Vänsterparti, vi brukar säga att vi har varit emot NATO-insatser och EU-insatser. Men vi är mer positiva till FN-insatser. FN har ofta en stor civil del i sina insatser. Och vi tror på FN som system. Det är liksom det ändå det bästa vi har. Men nu får vi se. Nu börjar Sverige dra sig ur därför att vi känner att vi behöver bygga upp hemma. Så vi får se lite hur det kommer se ut framöver. Ja, med det får vi avrunda den här kvällen. Tack snälla Ingrid Isko och Hanna Gunnarsson för att ni kom. Så tack publiken, det var mycket bra frågor. Det var mycket intressant också.